Nu öppnar det upp sig lite. Var är vi på väg? Vi ska bygga en stuga här uppe. En stuga där man kan, jag vet inte, som en barndomens stuga. En barndomens koja lite grann. Ja, lite som ett litet gömställe där man bara... Lite så när jag flyttade upp till Fäbodhallen första gången. Man har 4 väggar och man kan elda, men att vi gör det tillsammans. Väldigt enkelt liksom. Väldigt enkelt. Så det här är ju, nu har vi ju gått, vi ska inte riktigt säga vad vi är, men vi har gått genom skogen och vi har gått så att ni ser. Ja, både du och jag är lite andfådd och svettig. Och så är det ju på en höjd här uppe, så det är ju bara magic utsikt. Ja, det är verkligen. Och ändå lite skyddande träd sådär. Det är väldigt fint när man kommer upp liksom. Men det är väldigt stor skillnad när man kommer upp, både i växtlighet och hur ja, för det är ju lite mer björk och så där nere. Och lite gran är klart, men då är det ju lite blötare. Så kommer man upp här och så torkar det av. Underbart. Hur långt har vi kvar då att gå? Ja, men ni kan hänga med sista biten. The place? Yes. Så det är helt... Här är det väldigt torrt, så gräver jag bara lite här. Ja. Så är det berg. Sten under, ja. Så det är väldigt lätt Perfekt. att göra en grund sådär. Då kan man också göra det så att det inte blir någon åverkan på marken egentligen. Precis. Och det ska ju vi ju visa här. Det här kommer ju också bli en bok. Så det här är väl första delen. Och så fyller vi på. Spännande. Just nu är jag lite nervös. Inte för bygget, för det vet jag, men jag kommer ju bära allt genom skogen. Ja, det är ju ett litet jobb. Men det är också ganska roligt att man får känna att det är lite nervöst, är det inte det? Jo, går igång lite. Ja. Men vi säger så. Så långt. Hej! Lite resekost. Ja, vi tar lite blåbär. Ja, de är så goda nu. Nu börjar det bli lite svalare på kvällen också. Ja, de är faktiskt godast då. Ja. Här är platsen. Ser ut som du kommit ner till berget direkt. Ja. Eller ja, direkt. Men... Ja, men det är så klockrent. Här, jag kommer ju ha 6 punkter. Men så bara grävde jag bort 10-15 cm så är det berg direkt. Ja. Ja, det är så då är det så enkelt. Så lägger jag bara en sten här. Så det är skapligt jämnt. Och sen så justerar jag så det blir exakt med en träbit. Så det är ju, så här kan man göra när det är så här. Man kan ju lösa saker och ting på massa olika sätt. Men nu när det var så nära till berget så tänkte jag, men då gräver jag ner till berget och så lägger jag något oorganiskt kan man säga. Så det är ju skitenkelt. Och då kan det inte röra sig så mycket? Nej, precis. Och sen så är det viktigt att veta att även om stugan skulle röra sig så är den så lätt. Det är bara att pumpa under någonting och justera liksom. Man gör ju det här kultricket efter några år. Alltså om du lägger en kula på golvet och det börjar rulla och den börjar rulla liksom ganska fort, då vet man, men då är det lite för snett. Då är det skevat av. Ja, så då kan man ju bara kolla och då kanske det behöver pumpas upp 5 cm, men det kommer inte behövas det här. Nej. Eftersom det är ju sten. Nej, men så nu ska jag bara slänga ut stenar i varje hål. Så det är inte svårare än så. Och som sagt, nu är det ju så högt här.
Och då är ju... Det är högt och torrt. Ja, precis. Det är väldigt härligt. Det är ju högsta punkten. Så även om det skulle regna mycket så rinner ju allting av. Så det är ofta det man vill ha bort. Vatten. För det liksom skjuter ju. Så får du bara bort det så är det lugnt. Här blir det ju liksom. naturligt dränerat kan man ju säga. Ja, då. precis. Så det är världens bästa plats. Okej. Hej. Det blir några höjdmeter per dag. Det är över 100 höjdmeter varje gång man går upp för plankor. Jag vet inte. Det är som att jag tänker också på att klart det kan vara jobbigt. Men det finns också något litet härligt i det. Sådär, det är ju konstigt att gå med grejer på ryggen. Men nu har jag lagt ut alla stenar och grejer här. Det är mycket jobb det också, bära sten. Ja, den var inte helt lätt att bära upp. Det fick ju till och med jag ta i. Nej men, ja, så men jag känns det tänkte stabilt att jag nu eller? gör, här kan du se också nu då. Nu har jag ju, det här är ju långsidorna då. På golvhjälklaget. Så då mäter jag ju, börjar från den sidan. Och så mäter man ju CCs. Där är det ett streck på 60, 1,20. Så gör jag det när de ligger bredvid varandra. Och sen när jag drar, ja nu har jag inte min penna där, men sen så drar jag ju bara ett, ja, jag gör ju så att det blir på samma ställe om man säger. Så då vet jag ju, den plankan kommer ju ligga här över och den plankan ligger ju där över. Och då vet jag ju exakt vad reglerna som ska ligga sen när jag spikar ihop det. Okay. Men ni får se det när jag börjar banka. Då kommer det klarna bra. Så vi kör. Ses. Yes. Hej. Den här plankan lägger jag ju, det här är ju golvreglarna. Så då slår jag på en planka under innan man slår fast den här. För då kommer den vara som en botten när jag lägger. Här kommer jag ju lägga skivor här emellan som man lägger isoleringen på. Så då är ju det här ett väldigt smidigt sätt att bara slå på en råspont under. Då bara lägger du ju det i sen. Annars så ska du, om du slår fast det här, de här reglerna innan du slår fast en sån, det blir ju bara krångligt sen efteråt. Då kan du lägga den i, det blir som en form att lägga i kan man säga. Ja, så det är bara att lägga det här i. Och så nu är ju stommen klar. Ja, en kolla viktig där. grej som man tänker på, ja. det är ju att man korsmäter från det hörnet till det hörnet. Och från det hörnet till det hörnet. Och så det ska helst inte diffa 10 cm då? Inte det. Det ska vara Nej. på millimeter. Men eller innan en centimeter. Så då kollar man bara. Så när det är riktigt, då är det klockrent sen. Ska vi korsmäta nu då? Ja, men det har vi redan gjort. Okej. Ett annat tips kan vara detta då. Ska vi se om vi hittar mitt snörslå bara som jag lagt någonstans. Jag tror det ligger här. I know where it is. Då kan vi göra så här. Skicka. Då slår man på en spik där. Och så slår vi på en spik här. Andra hörnet. Så. Man kan ju ta vilket gör man. Snöre som helst egentligen. Ja, lite. Men då drar man den bara. Jag ska faktiskt göra en liten knut på denna där jag ska göra så. Så. Och då så kollar man med tumstocken. Så den är, då ska den vara en tumstock. Så. Och så likadant på andra sidan då. Menar du att den ska vara en tumstocks bredd ut? Så. Där. Och sen då så tittar man ju på mitten. Är du med?
Så att nu ser du, nu är den ju perfekt där. Då ska men hade den varit en sån liten glipa eller en sån stor, då vet man ju att den här plankan är lite skev. Så kan man bara få banka till. Så det är ett bra sätt. Så nu är ju... Och så kan ni titta här nu då. Nu är ju också... det var ju som sagt berg alldeles här nere. Så jag hittade någon cementsten här hemma. Och sen så... här sen, nu har jag gjort det, jag kommer lägga sylpapp här emellan. Precis. Alltså så att det inte kan suga vatten från stenen upp till träet. Men sten är det lite grus och sen är det en cementsten och sen är det så hittar några stenar här i skogen. Så har jag gjort i varje hörn. Och så har jag vägt in allting så att allting är... Jag har använt långpasset. Vi kan titta här då. Nu kommer jag justera men nu är det liksom inte helt 100 men ändå skapligt. Om du tittar där nu så ser ni att men nu är det är inte bra. Nej. Och sen så när jag drar upp den så ser man nu börjar det bli bra. Då vet jag att den behöver ju bara upp i detta hörnet 1 centimeter. Så lägger jag någonting där under på den stenen. Så justerar man lite så efterhand. Inga krångligheter. Då. Okay. Vi säger så. Yes. Hej. Nu har vi ju spikat upp väggarna. Ni kan komma här. Och rest väggarna. Rest väggarna, ja. Och de gör man ju när de ligger ner. Och det visar vi ju på en annan bild antar jag. Ja, men nu såg ni här, fattas en bit där uppe. Det var för att jag sågade plankarna på ett annat ställe, så såg jag dem för kort. Så då fick jag ju skarva det. Men, så även solen har sina fläckar? Det verkar vara så. Det verkar vara så. Men, för då så anledningen till att man gör en sån bärlina, det är att sen de här liksom... Precis, du har jackat ur där uppe och lägger en och sen bärlina. När taket kommer så uppe på, då behöver man inte lägga det alltid över en regel. För trycket vill man ju så här gå ner och det spelar liksom ingen roll om den kommer där. Nej. För den plankan är så himla stark. Så det blir liksom, och så blir det väldigt vridstyrt. Och så gör man ju så att när man har gjort väggen, där gör man ju här nere, slår man ihop den. Så bara korsmäter man. Och så när man ser att det är samma, och eftersom det här är i våg, då bara reser man upp den. Så blir det rakt och bra? Ja, så blir det rakt så. Sen så får man ju liksom mäta in den här då, om vi kollar här. Då får man ju kolla bara så att... Så att det är i våg där. Ja, så om ni ser här då på det passet där. Så är det är ju skapligt är det. Och då så sätter man ju sträva där. Ja, man låser in det med en sträva som inte ska vara där sen. Och så får den vara där tills man har gjort liksom alla takstolar och sådär. Ja. Grymt! Så det blir nog bra, va? Så det kommer bli rakt helt enkelt? Tydligen. We like. Gör vi det? Ja. Okej. Hej då. Det är mer höstigt väder idag. Ja, verkligen. Vad igen, händer? titta här på andra sidan kanske. Ni var ju med när vi gjorde väggen. Så nu har man ju bara rest upp den så att den är rak. Och så nu då så ska jag göra denna väggen. Och här kommer det ju vara en del fönster. Och då kan jag inte liksom, eftersom det är lite taket lutar ju sådär, så kan jag liksom inte, den här väggen är ju exakt lika lång liksom. På denna sidan och på den sidan. Här får man ju göra på ett annat vis. Så då slår jag bara fast en regel som är som botten så att säga. Just det. Men om ni tittar här då. Här. Det blir lite svårt att förklara. Men ni är intelligenta, ni fattar eller? Jag menar det. Eller hur? Shoot. Nej, men att här, så att du får lite stöd under denna väggen, så drar jag på några regler den vägen. Annars så kan man ju bara spika fast väggen i en sån tunn. Just det blir lite precis. för klent. Så du bara... Belägger man så det blir... Och här ska du ju isolering här emellan sen. Så det är väl... Det tror jag. Då kör vi. Hej. Okej, det här är ju kortväggen. Och då gör man ju den på ett litet annat sätt än en långvägg. De här väggarna vi gjorde här, då bara såg man ju av alla regler lika långt. Men eftersom taket lutar så här, så de här är ju lägre där och högre här. Men då brukar jag göra så att jag målar ut
på golvregeln. Den är det. CC 60 cm drar jag, varje 60 cm drar jag streck. Och eftersom den här är 45 mm tjock, då blir det ju 60 minus 45 mm, så då blir det liksom 55,5 mellan. Och då, så tjock är ju en isolerskiva. Precis. Så det är ofta när man pratar om CC60 så är det så det går till. Och varför går takregeln här inte hela vägen upp till... Nej, men för då är det så att så när jag liksom hade dragit fast den nere så mätte jag ju av den så att den är i lod så. Och så säger vi att den är i lod. Då drar jag ett streck så här. Ja. Och sen så tar jag av den 45 mm nedanför där. Just det, du gör en vinkel som du vet att du kommer att vilja ha där då. Och så drar jag ju ett 45 mm ner där och sen så sågar jag av den där. För då blir det ju så här. Precis, då går den klossan där. Ja. Ta bort den igen får man se. Ja, precis. Och så kommer den ju gå hela vägen därifrån och hela vägen upp. Då blir det ju väldigt stabilt. Stabilt. Så är vi. Yes. Hej. Taktassågning. Yes, därför den. Det blir fint. Ja. Du kan berätta lite hur du tänker när du gör det. Jag vill ju ha en lätt känsla på taket. Jag vill inte att det ska bara hänga som en stor mussa. Nej. Och nu är det ju en liten stuga och det är klart det finns en fördel att skicka ut takfoten för det skyddar ju väggen. Precis. Nej, jag tänker vi skiter i det. Så jag har ju bara mätt här underkant. Nu har jag sågat av men jag mätte 25 cm ut. Och sen så lodar jag upp. Ja. Så den är 25 cm ut från huskroppen om man säger. Ja, precis. Nere, och sen så lodade jag upp. Ja. Men då började jag gjorde det på den. Ja. Och sen så gjorde jag den på den. Den sista. Ja. Och så satte jag en spik där på det märket. Ja. Och sen så drog jag ju med snörslåt. Då såg jag ju exakt vad jag såg av det här. Ja, precis. Och sen att jag har gjort just den här formen på det. Ja. Det man kan göra precis det är ju en smaksak egentligen, det är en skönhetsgrej hur man vill ha det. Det finns folk som gör, en del vill ha det så, men jag tycker det blir så himla fult. Det kan bli lite tungt. Ja, jag tror man ska bygga lite så här lättare. Det är skönt när det blir lite nätt. Och sen så är det så här gött, kolla här nu. Vet, när man sågar sig i tummen så i fingret, det är liksom hör till på något sätt. Så det är ett tips. Att såga sig. Ja, men det är lite blod. Så man får känna på det lite. Ja. Adios. Byggs det fönstervägg? Ja, så här blir det 2 likadana. De blir 80 breda och 100 höga. Alltså 80 cm breda och 100 cm. Och då gör man ju hålet 80 brett och 100 högt. För fönstret är ju alltid någon centimeter kortare. Så när det står att ett fönster är 8 x 10, då är det ju 78,5 brett och 98,5 högt. Men hålet gör man ändå efter de måtten. Och så, man gör ju det lite större så du ska få plats med lite drevning som det kallas, lite isolering om man säger. Så här blir det ju specialare, här blir det ett 100 x 100 fönster och sen så har jag 2 stycken 60 gånger. Ja, de är 60 höga och 50 breda.
Så då så... Ja. Här, vi hittar ju bara på. Vi kör ju det de fönstren vi har, så får man ju bygga efter det. Så drar jag 2 spikar där bara. Då är det så lätt att... Just det, och sen så drar du i med skruv sen. Du bara lägger dem på spiken. Ja, precis. Och så får man ju kolla sen. Men då är det ju lite lättare. Ja. Och så använder man ju det här vinkeljärnet. Så att du får ett rakt streck som du går med här då. Just det. Så det är egentligen... ni som är lite nya på detta, var inte rädda. Man gör lite fel, det är inga fara. Det är ett fönster som ska in. Man kan göra det inte på jättemånga olika sätt. Helst vill man att det ska bli rätt. Ja, men det behöver ju vara lite rakt sådär. Okej, här läggs det tak redan. Yes. Mäktigt. Och imorgon ska det regna, så jag behöver bli klart med detta. Det är en ganska fin vy från taket. Ja, men om vi börjar här nu då. Här är ju takstolarna här under. De är här. Och sen så drar jag på takstolarna, så drar jag en duk. Och sen uppe på duken så drar jag sån här. Just det, jag ska bara se så man ser läkt. takstolarna här under. Ja, just det, precis. Så drar jag ett läkt. Så då, och sen så spikar du på det läktet, så spikar du råsponten. Så då är det ju ett mellanrum här. Mellan råsponten, mellan råsponten och den här duken. Och det mellanrummet är ju 12 mm, så tjockt som den är. Just det. Så kan man göra. Det är ett väldigt enkelt sätt att göra den här luftningen i ett tak. Förr hade man ju ofta skivor att bröta med. Det är ju bara värdelöst. Det är mycket lättare att bara dra en duk. Ja, duk och sen ett tunt läkt och så spikar du. Vad är det du spikar på den sen då? Spikar jag råspont, och detta är råspont, och den använder ju jag till det mesta. Jag kommer ha den som undertak här nu. Kommer det ju papp och plåt. Sen kommer jag ha den på utsidan vägg. På utsidan. Det går jättebra. Sen kommer jag ha den på insidan vägg och i tak. Men i golv kommer jag ha ett tjockare golv. Så jag bygger hela stugan i råspont. Så jag beställde en packe råspont. För länge sedan. Man kan ha det till typ vad som helst. Ja, så ofta brukar folk säga, men vadå dålig kvalitet? Nej, det är inga fara. Det går hur bra som helst. Så det är ett enkelt tips. Och så ska jag bara visa lite smidigt när man sätter i... Man vill inte ha massa gliper då. Men om ni ser här till exempel, så ser man ju att de här är inte helt raka, de här. Man får jobba lite med dem. Ja, precis. Så då kan man göra, om man sätter spiken på lite, man sätter den lite snett. Så. Ja. Och så lyfter man upp den. Så. Då håller du plankan. Ja. Så och så. Så blir det ju tätt. Så drar det ihop sig. Ja. Så det är ett tips. Ett inside-tips. Grymt. Hej. Hej. Berätta, vad gör du? Okej. Nu kanske jag kan titta. Ja, men vi börjar här. Så på reglarna så drar man ju duk. Ja. Man kan göra det på massa olika sätt, men jag brukar göra så här. Så drar man duk. Och sen så på varje regel så drar man ett luftläkt. Så. Tunn liksom. Ja, tunn. Det är 12 mm. Ja. Och så får man ju dra ett musband där nere så att inte mössen kommer in. Precis. Ja. Men om ni ser här på baksidan då. Ligger det utanför duken? Ja, det är det. Ja. Så gör man så här. Så på luftläkten sen. Då drar man ju... Det här kallar man gles då. Nu har jag sågat till den själv. Och den är lite kraftigare än luftläkten. Ja, det brukar vara 28 mm. Ja. Så nu är det ju luftigt här bakom. Så när jag spikar panelen här på så kommer det ju komma luft här. Det är roligt. Det finns många som drar den här rätt på, men jag tycker det är sämre. Jag tycker det här är jättebra. Sen så också då när jag gör ventilationen, till exempel om jag har en kamin här inne så vill jag ju ha en tillluft. Då gör jag ett hål här. Och så stoppar in ett rör. Men jag borrar inte hålet hela vägen genom väggen. Utan jag tar ett rör och så stannar det där. För det kommer suga luft här bakom. Är du med? Så slipper man ha, ofta så är det när du har ett stort hål genom väggen. Det blir som ett känsligt ställe om det regnar eller något sånt. Så om du tar luften där inifrån, den är också redan lite uppe? Ja, helst också när det är vår och solen uppe. Så kanske då gör jag ett luftintag. Då värmer ju väggen lite. Så då blir luften lite förvärmd. Så det är ett bra tips. Så då gör jag så här runt hela stugan. Och sen så, som jag pratade om när jag gjorde taket. Här är det också
Här är det ju luft där i. Ja. Så då kan du ju suga luft hela vägen så. Pop. Och så där. Så om det skulle bli någon kondens någonstans så kan ju det ventilera bort. Så det tycker jag är ett smart, bra sätt att bygga. Grymt. Behind the scenes. Ja, verkligen. Vi kör på det nu, Ja. mina vänner. Ha det. Hej. Nu ska jag ju dra på panelen här. Råspont. Jag brukar göra så här. Nu också när jag är i skogen och bara fransågar så orkar jag inte bröda. Ja, så då har jag dragit en planka här emellan. Och så går jag ju bara upp så med råsponten. Går emot den Ja, det blir mycket lättare. För annars så får man ju göra... Jag menar, första är det ju lätt att börja. Där kommer jag ju börja så. Där du sågat ur, ja. Ja, och sen så kommer jag ju sätta den där. Och sen går jag ju bara emot med dem. Så blir det ju skitabra. Och så hade jag lite tur här, eller skicklighet, att denna väggen är typ 2,50. Och de här är ju 5,10 så då kan jag dela den på 2. Så det blir lite smidigt. Så det är nog inga konstigheter. Och så när man drar första plankan då. Då blir det ju väldigt lite spill. Ja, precis. Och så börjar jag ju där uppe så den smiter åt runt takstolen. Och sen får jag ju kolla med passet så att den är rak. Och sen så drar du bara fast. Och det som är viktigt med första plankan är att den kollar. Om man tittar på den lite så här. Så att man ser att den är skapligt rak. Ja, just det. Så att den inte är som en banan. Att man börjar med en banan, då blir det ju Ja, det blir segt. Så börja med en rak. Och det är ju som allt annat. Bara börjar man rätt så blir det mycket lättare. Så nu såg jag ju bara mina 5,10 plankor av på mitten. Så är ju hela den här vägen klar på en halvtimme. Fick vi lite livsvisdom också. Fick vi det? Ja. Vad var det? Man börjar bra planera. Jag menar, det går ju igen i allt när det gäller mitt liv. Typ planering, men just bygga är jag sjukt bra på. Ja, var det fel hals då? Det är lite av den ruggliga ofta. Det är lite mer råspont så kan man ha en sida som är lite mer... Jag trycker till det. Så, och så är det bara... Nu spikar jag ju med ganska små spikar för jag vill ju inte att de ska gå igenom. Men det blir ju ändå att den får dra dem lite snett så det nyper åt lite. Så det blir tätt. Ja, lite så. Det ser man ju att det är en liten glipa. Och då kan man ju dra den lite. Ja, så blir det ju bra. Ja, men det som man kanske behöver tänka på det är ju bara runt hörnet. Att det inte blir... Det här då har du en som du avslutar med. Ja. Så, och så går du med den mot den bara. Precis, men just också att man inte... Ja, men ofta att de... Den var sågad. Ja, den fick jag ju den såga nu. Såga, för annars har ju den en
vad heter det? Spont eller not. Nej, men så det gäller ju gärna komma, men man vill inte att det ska skeva av. Då blir det ju 2 centimeter där och 10 där. Det blir ju konstigt. Så det gäller att ha lite koll. Men slår man det bara tätt så blir det ju, så får man ju börja rakt. Det är alltid det som är tricket. Nu börjar jag ju bara med en, jag menar, hade jag haft ström och sånt så hade jag inte börjat med en hel. Då hade jag ju sågat bort den lite mitt. Men nu syns ju inte det syns ju inte den sponten som är där. För jag täcker ju med den. Men jag menar, hade den här, när jag satte upp den så såg jag ju att den var rak. Men är det så att jag hade inte sågat den, tryckt den emot den och så hade det varit helt skevt, då hade jag ju fått snedsåga den så att den här första plankan blir rak. Just det. Så man får ju ha lite koll på passet. På ett ungefär. Yes. Nu har jag på mig fodrade gröna. De här är ju råhärliga, fodrade hängslebyxor. Problemet är ju att de blir väldigt attraktiva. Ja, det är de. Men de är ju ute i bomull. Men det var såna här min morfar hade. Så när han satt i källaren och lagade garnen så hade han såna här, fast den inte fodrade. Och sen hade han ju väldigt stor mage så det var ju lite, den här känslan i rumpan så här. Lite plommonrumpa. Okej, jag tänkte vi ska prata om vindskivan då. Och det är ju de här. Det är ju den plankan där och den. Och så går det går ju runt om för att liksom få det snyggt sådär. Så då börjar man alltid med, den. Den som sitter på långsidan här nu. Och den gör du för lång. Det spelar ingen roll för den sågar du av efteråt. Så du börjar med den och gör den lite för lång. Skickar ut den så ja. Och sen ser man denna. På den andra långsidan? Ja, den. Där kan ju du gå upp kanske. Ja. Och den sågar du av jämst med där. Så långt som taket är. Ja. Ja. Vi går upp och spanar. Den är lika lång som taket ja. Och så möter den tredje då vindskivan här. Ja, och den här då. Ja. Den här vindskivan gör du ju sist. Och nu ser ni att de här bubblorna här i plåten, de är 2 centimeter höga. Och då har jag gjort så att den här plankan, den är 2 centimeter ovanför taket. Så den går i samma höjd som överkanten bubblorna. Ja. Smart. Så jag tänkte jag ska visa hur, om man är ensam, hur man sätter upp en vindskiva. Så vi går till andra sidan. Och då sa jag ju att jag vill ju att den här plankan. Det här är då en vindskiva ja. Och det snöat idag. Ja. Det var 2 centimeter ovanför taket. Så då gjorde jag bara så att jag tar och mäter 2 centimeter ner. Och så drar jag i en spik där. På skivan ja. Ja. Och sen så när jag går upp här nu då så blir det ju väldigt, väldigt enkelt. Så gör jag. Tar bort dem. Så lägger du upp den. Du lutar den mot så. Precis, då behöver man inte ha någon som står där och håller. Nej, precis. Så är den. Jag vill ju att den ska gå i underkant. Eller ovan. Den ska gå i samma höjd som denna. Ja, precis. Och sen då för att få ut den här vinkeln. Nu ser ni att ni kanske är svårt att se där. Men det är inte riktigt i vinkel där. Jag bara drog till med något. Men då gör jag så för att få den exakta vinkeln. Så tar du ju bara tumstocken. Så ritar du så går du ner och sågar igen då sen? Ja, precis. Och nu har jag om ju... du nu hade en penna. Jo, men jag tror... Kanske var en spik. Kan man ta? Då tar man en spik. Drar jag... Så. Är du med? Vi ser ju att det är en glipa. Så då får jag exakta vinkeln där. Så enkelt är det. Tips och tricks från mästaren. Från mästaren. Om jag får säga det själv. Ja, det gör du gärna. Men det var det du som sa det. Så. Det blir lite så här magic när du lägger den där. Då kommer jag ju dra till den där sen. Och så bara dra den till så är den uppe.
Och ska jag visa ett supertrick till sen när jag kommer ner. Vi väntar med spänning. Så drar vi fast den bara där. Och så såg jag av här efteråt. Ja. Men nu så kommer jag ju behöva lägga några spikar för att få det här tajt och fint. Så drar jag in en spik här. Ser ni det där nerifrån? Ja, du kan komma upp nästan. Jag är på väg. Ja. Så drar jag den där. Men nu vet ju en spik, den är ju väldigt spetsig. Och gör du det där, då kommer den att spräcka den här plankan. Okay. Så då tar man och bara slår på den. Så den är inte riktigt lika spetsig längre. Du trubbar av spetsen. Ja, Okay. och sen så sätter du den så. Så kommer det bli helt perfekt. Ja, då är den skivan på. Ja. Så nu Ska vi titta där uppe eller? Vad sa du? Ska vi titta där uppe? Ja, ni kan komma upp. Då har jag gjort så här. Först börjar jag ju med denna vindskivan som går längs med. Och den kan du göra lite för lång. Den sågar man av sen på slutet. Och den här har jag ju tagit 2 centimeter ovanför för taket. Och det är ju för att på plåten här så är det ju en bubbla här. Och den är ju 2 centimeter hög. Så är alldeles i överkant där. Så går den precis. Ja. För här kommer det ju komma en plåt över det här sen. Som kommer gå ner där. För man vill ju få det helt tätt. Vad kallar man den? En vindskiveplåt. Ja. Så då tar jag ju de här 2 centimeter ovanför. Som en sarg. Och när du har taktegel och sånt så har du ofta en trekantslist. Men det skiter jag i. Ja. Utan nu tar jag ju bara viker. Nu kommer ju pappen så ja. Och sen är det plåten. Och sen så kommer ju plåten. Och sen så kommer det en vindskiveplåt som kommer gå ner på denna plankan. Och sen så ut en bit på taket. Då blir det ju helt tätt här sen. Så tipset är väl att en börjar med denna. Och den gör du för lång. Och sen så gör man den längst ner. Och den får du såga av. Man kan säga på den andra långsidan kan man säga. Ja. För den här sidoplankan. Den möter ju där. Ja. Men den går ju förbi den där nere. Ja, just det. Den går ju förbi här. Ja, den går utanför där. Ja. Och så den sågar du också av sen? Ja, den sågar jag av sen så. Så den här plankan som kommer här, den går ju emot här. Ja. Så är det. Så det är inga konstigheter. Takliga tips från coachen. Ja. Ja. Vi säger så. Hej. Jag glömde ju sist när jag visade hur man skulle sätta upp vindskivorna. Man måste ju spika fast vindskivorna i något. Ja, det kan ju vara bra. Ja, så. Och då har du ju, taket är ju råspont. Men sen i kanten här under så slår du ju fast en liten 2x2 där. Ja, just det. Så du spikar uppifrån. Så den här spikar du fast uppifrån. Ja, så från taket när du står på taket så. liksom. Så gör du den i kanten av där du sågat av råsponten så långt som taket är. Och sen när du har satt på den, då kan du ju dra på skivan. Jag hoppas att det är för tydliga saker och ting. Det gör det. Om inte annat så då är det så. Men det går inte att spika fast den här vindskivan i taket i råsponten som är så tjock. Nej, precis. Nej. Så du behöver en planka under råsponten som är lite tjockare. Då får man fast den. Det bra. Blir starkt. Då är det för tydligt. Yes. Adios.
Nu är du riktigt mäktig. Det funkar väl, eller? Ja, jag började alltså. Fin dag idag, sätta in fönster. Ja. Om mina fönster, de här, de är väldigt skeva. Så. Ibland så känns det som att alltså de här sitter lika långa. De har stått i skogen väldigt länge, så de har nog verkligen dragit sig. Så nu går jag här och grunnar. Sätter in det rakt. Så kommer de gå lite dåligt. De kommer gå väldigt dåligt. Även om jag justerar det med att knäcka till de här. Med en karmknäckare. Så kommer det att... Men jag tänker vi får börja. Jag brukar göra så här i alla fall. Först brukar jag dra fast... jag drar men nu tog jag en plåtskruv där. Man kan ta något annat. Och så tar jag en där. Och så ser jag till så att många lägger ju kilar här. Ja, så du ställer fönstren på. Det är mer normalt kanske. Fönstret ska inte ligga direkt mot där. Utan det ska vara en liten glipa där. Och det här vill man ju att det ska vara rakt. För då kommer ju fönstret i lodd. Ja, så ser man. Är det rakt nu då? Nej, det är det inte då. Nej. Så då får jag ju justera det lite då. Då ska den ju upp lite där. Så gäller det att ha ordning på... Rätt verktyg i fickan. Men det har jag ju. Det har ju du alltid. Och så ska den upp lite, så får vi se. Satsa på att det var ett kvartsvarv. Oj, det var dåligt. Jag ser ner lite. Det är en millimeter. Ja, men det är lika bra. Ja. Och men detta kommer ju bli kanske löjligt sen eftersom stugan står ju på några stenar som så det kommer ju. Nej, man säger att de är rakt. Och sen så jag brukar när det är ett normalt mer färskt fönster så brukar jag ju bara sätta in det med fönster och allt. Men nu får vi nog testa en annan variant här. Då tar du karmen först. Ja, precis. Så. Nu har jag ju en grej på. Så tror jag att vi ska göra så här faktiskt. Lägger den. Nu har jag ju bara kraftiga skruvar här. De är för kraftiga. Men det var det jag hade helt enkelt. Och du skruvar du på någon typ av stötta nu då eller? Ja, precis. På ett annat bitch. Och skruvarna som sagt, de var alldeles för tjocka. Men det är så. Det var det vi hade i skogen idag. Så där kanske. Och lite det. Ja. Gör du upp och ner eller gör du runt om eller? Yes. Så. Då kan man göra så här då. Ja. Ja. Då kan man dra en liten sån kloss där. Gör det? Då vet jag ju att tar den där uppe. Då kommer ju den ligga diktan där. Och det kan man göra på massa olika sätt. Sätta fönstren längre in och längre ut. Men jag är född på en ö. Och då vill man ha fönstren långt ut. Jag tycker det är massa finare. Det som kan bli är ju det att om inte värmen kommer åt när det är kallt ute. På insidan alltså. Så kan det ju bli en lite konstig kondens. Kondens runt. Ja, precis. Men öarna gör man ju ofta så här för man vill inte att vinden ska... Alltså regnet och när det bara regnar järnet om fönstren är långt in då så är det lite känsligare för då börjar de massa plåtar. Det är bättre att sätta det så långt ut som möjligt. Men det finns de som har helt andra åsikter. Det är jag väldigt väl medveten om. Så ni som tycker, men så är det inte. Jo, man kan göra så här. Så hjälpte skruv det. Ska vi spännande att se hur skevt det är? Ja, faktiskt. Jag tror det är... Så vill man ha lite mindre problemlösning när man sätter in fönster så kan man köpa nya? Nej, men det går ju. Men det är ju...
Jag är på mig med nya kepser också. Så Ja, den är inte alls ny, den är rågammal, men jag har passat på. den är ny för säsongen om man säger, för din säsong just i år. Ja. Så. Så. All right, då har du skruvat i stötter på Ja, nu är det liksom ju rakt utsidan. Och sen, ja. Ja, så nu kan man ju bara kolla här liksom vad som händer om jag skruvar den där rakt där. Så. Den ska ju den vägen. Den var ju så. Så den ska ju den vägen lite. Ja, just det, inåt. Jag skruva ut den här lite. Ser ut som var lite tajt där. Ja, men där är den ju rak. Grymt. Vi bara kolla hur det är där. Där är den inte helt i fas så att säga. Men det är inte så gör man. Vi kan göra så här också då. Vi kan korsmäta därifrån och Yes. dit, och därifrån till dit. Vad korsmäter du med då? Tumstocken. Planka här. Nu är ju helst hade det varit det bästa att få tumstockar kanske. Men vi får se, det kanske går. Så. Ja. Var det typ episkt bra eller? Det var episkt. Så nu är det ju egentligen helt rakt då. Ja. Bra jobbat. Men Då om ska jag vi se hur fönstret går nu då. Ja, eller så tar vi det i nästa film. Nej, men nu är det egentligen bra. Ja. Så nu glömde vi visa det. Men många använder karmskruv för att sätta in fönster. Jag gillar faktiskt inte karmskruv. Jag gillar de här bättre. Så här ser den ut. Då innan du sätter in fönstret så har du här har du ett hål. De kan finnas förborrade eller så får man borra dem själv. Och då får man borra dem med en 14 mm borr. Okej. Ja, och då gör man det inte rakt, inte helt snett. Och sen, Så den här nu som du håller i handen, den vart sitter den? Den sitter där. Okej, den sitter där inne Du skruvar på den innan du sätter in fönstret utifrån in. Ja, okej. Så den är där inne. Och du sitter där in. Ser du den där? Inte helt tydligt, men Nej. ja, jag fattar. Så sätter du in den och så nu justerar vi. Nu var ju fönstret rakt så kan jag gå där och justera. Ja. Så ser jag så att det blir rakt. Nu är det korsmätt så, det är rakt. Ja. Den, ja. Och sen så när det är rakt så tar du bara en sån skruv. Och så bara drar du den rätt in där. Bonk. Ja, då bara skruvar du in den. Där. Och så på 4 ställen. Ja. Ja. Och jag menar nu har man ett sådär litet fönster, då räcker 4. Ja, annars har man lite mer. Ett stort fönster som är 2,10 högt så kanske det är 4 sådana på Ja, varje. just det. Det är så. Men korsmätare, det är ju alltså helt ärligt, det beror ju på, sätter du in ett fast fönster så gör du ju inte det. Nej. Men jag kan ju bli mer tycka så här att du sätter det rakt där och så kollar du på den här liksom karmsidan så att det är skapligt rakt. Alltså så. Och sen så när du sätter in fönster så vill man ju se att glipan är okej. Och på ett nytt fönster så kan det vara lite mindre glipa här än där. Alltså man kan sätta in det så. För sen efter några månader så kommer ju fönstret att hänga ner sig lite. Så blir det perfekt. Okej, den hänger ner sig lite i liksom i dessa här nere då, eller? Ja. Men jag såg ju att de här det fönstret, det var men det är en stuga. Vi får se helt enkelt. Det kommer att bli bra. Ja. Det kommer se snyggt ut på håll. Vi säger så. Men det här var väl råtydligt eller? Jättebra. Ja. Yes. Vi ses. Så, Hej. Hej. Tja. Tjenare. Nu ska jag göra hängrännan. Och vi kommer inte ha något stuprör. Nej. Nu tar vi ju bara gör så att det blir fall hela vägen därifrån. Och sen så skickar vi ut hängrännan. Man skickar en lite längre bit ut bara så det är liksom... Ja, en sån bit ut utanför taket. Och så då rinner ju vattnet bort där. Och här har jag en gammal aluminiumhängränna. Så Ja, den det är inte fyskam. Nej, den är skitgrym.
Och då har jag ju de här gamla regnkrokarna som jag hoppas jag som hörde till den, ja. Och ni ser ju att den här, det är därför jag gjorde den här takfotsbrädan. Den? Ja, det är den. Den är ju i låd nu. Ja, rak det var ju för att jag hade såna här. Så, är det så att du tar regnkrokarna uppe på taket, då kan ju den vara i en annan vinkel. Ja, just det. Då sitter de på ett annat sätt, så sitter de inte på då den. kan man ofta liksom såga av den. Om taket är så sågar du av den 90 grader så. Men nu har jag ju gjort så. Just det. Ja. Så då gör jag så att då får jag ju använda ett snörslå. Ja. Och så brukar man ju, för att det ska bli bra fall, så brukar man ju säga att den ska ju liksom några millimeter per meter. Så den här stugan är ju 4 meter lång. Ja. Och då tar jag ju den så långt upp jag vill där. Ja. Och så tänker jag att men då får den ju gå ner några centimeter där då. Vi säger att den ska gå ner 5-6 millimeter per meter. Då är det ju 5-6 millimeter gånger 4. Det är 24 millimeter. Nu pratar du om lutningen liksom på rännan. Så då tog jag och gjorde så här då. Här. Då drog jag ju en spik 3 centimeter nedanför det strecket. Ja. Och så tar jag ju bara snöslåt. Så. Och så går vi bortåt här. Lite världens jämnaste mark. Ja, det går nog. Ja. Jag ser när jag ramlar ner där. Ja, då har vi det på film. Ja. Ja. Okej, då har du gjort ett streck där. Ja. Ja. Och så drar vi det. Stannar vi ihop. Ja, och så smätter du. Ja. Så. Det ser man. Ja, det är rejäl vinkel har jag gjort nu. Ja, det var väldigt mycket vinkel. Nu ser man kanske inte det jättetydligt här. Nej. Men det blir en rejäl lutning. Ja. Kanske i värsta laget, ja. Kanske är det. Men det är så man gör. Och sen så... Vi sätter upp den och så ser man då. Känner man att den vinklar för mycket så får man justera det, antar jag. Ja, det är bara bra. Det rinner av. Och sen så sätter du på dem ungefär CC60. Ja. 60 cm emellan. Men om du har en takstol, nu har jag ju lite närmare mellan mina takstolar. Ja. För att det blev så. Så då kanske jag kan ta och skruva på en sån på varje takstol. Och sen så tar jag en emellan varje takstol. Ja, så har du rejält. Ja, lite så. Så nu blir det ju typ så här då. Och så mäter jag ut vad första är. Och så säger vi att jag tar en över den takstolen. Jag överkanten där. Och så tar jag ju en här emellan på strecket och sen så en. Så överkant hängkroken sätter du på strecket, om man säger? Ja, precis så. Så blir det ju perfekt. Men jag ska ha... Jag vet inte, det blev vårdslöst. Jag tror det är lite för mycket fall faktiskt. Då får vi räkna om. Vet du hur jag mätte? Jag kanske mätte fel. Vad var det du sa? Även solen har sina fläckar. Det är så svårt att tro det. Ja? Nej, men det kommer ju bli episkt. Ni kommer få se när det blir uppe sen. Så nu är det ju också så här, en annan viktig grej. Nu är det är ju väldigt platt tak och då får man ju skicka ut plåttaket en bit så att man känner att om man kollar där så att vattnet kommer att droppa så att ner här i. Att det faktiskt rinner ner i rännan. Ja. Och eftersom taket inte är så brant vinkel så rinner ju vattnet ganska långsamt. Så, är du med? Och då vill man ju inte att den här ska vara för långt ut. Nej. För då kanske det missar det. Ja. Så det är lite sånt. Det finns säkert en sån superformel om man är plåtslagare, men det är ju inte jag. Men jag har ju byggt många hus. Så det brukar bli bra. Så man får ändå bara använda huvudet. Och så tänker man, men det här, även om vattnet rinner lite långsamt så kommer det ju liksom droppa ner där lite gett. Perfekt. Yes. Vi återkommer. Hej. Vad är det för något i de här säckarna egentligen? Det är ullisolering. Jag har aldrig använt det.
Så det blir väldigt spännande. Det är 100% ull. Ja. Och det är från köttfår. Ja. Som de annars bara eldar Då blir det bara landfill. Så det känns ju helt underbart. Och så tar de och gör man belyser det med ultraviolett ljus. Aha, varför gör så man då det? kommer det inte bli någon mal. Det är det enda man gör. Okej, det är själva liksom behandlingen. Ja. Ja, det luktar väldigt gott. Ja, det är det. Jag tänker, för mig så helt ärligt så tänker jag på, jag tänker mormor och morfar och de hade fårna ute på Lindholmen utanför Öckerö. Och så gick fåren där hela vintern och fick långt päls och så tog man bort får och så gjorde de garn och sydde eller sticka och det. Alltså det blir som sådana minnen på något sätt. Att det här materialet nu, vi bara eldar upp det. Så det kommer nog att komma mycket mer. Den här är ju lite annorlunda. Jag är ju van vid cellulosaisolering. Ja. Och den älskar jag. Men det här känns också väldigt bra. Det här är ju ull. Och då får man stifta upp den här. Okej. Man får göra liksom så. Jaha, man stiftar liksom fast den lite. Ja. Men nu ska jag visa här då. På den här golvregeln så slog jag ju en råspånsplanka under där. Och då är det som ett litet golv här. Här. Precis. Där. Och då lägga på. Ja, och då lägger jag en remsa av sån här ullisolering där. För att när jag lägger den där skivan på där typ. så kommer det ju att dra annars. Och man vill ju att det ska vara helt tätt. Man bara knäpper den där. Så att den ligger kvar. Ja. Och sen när du har gjort det då tar man de här. Nu köpte jag ju sån här. Det går ju att ha råspont eller vad katten som helst. Ja. Men nu har du skivor. Ja, då blir det ju så. Och så är den bort där. Just det. Men sen då fyller jag igen hela den med, jag har ju den fortsattmullen. Och sen så, du kan inte bara lägga den så. Nej. Utan du måste ta en planka och dra fast där. Och så skruvar jag den där. Okej. För Du annars skruvar där fast så att jag hela skruvar den skivan där. ligger väldigt fast runt om antar jag. Ja, det, och så lägger jag ju en likadan planka där. Så. Ja. Och så skruvar, för annars så kommer den att hänga ner så här till slut. Precis. Så gör det på varje fack. Och när det här är gjort så lägger jag ju bara isolering här emellan. Ja. Och det finns ju massa olika typer av isolering. Nu har jag ju valt ullisolering. Det känns fantastiskt. Det känns roligt att prova det. Ja, verkligen. Ja, för här ligger den ju redan på golven. Ja, precis. Så jag kommer väl lägga ett lager till på golvet då. Okej, fylla upp liksom så det inte blir luft. Det är viktigt att det är hela vägen upp till kanten. Så det är inte svårare än så. Nej. Och eftersom det var CC60 mellan varje. Det är ju 60 cm ifrån den kanten till den kanten. Ja. Då blir det ju typ 50. 55,5 emellan. Ja. Eftersom den här är 4,5. Och då gör man skivorna exakt det. Ja, så du bara slår ju fast den här CC60. Då blir det 55,5 cm emellan här. Och isoleringen är typ 56. Så blir det perfekt. Det är ju därför man har CC60. Nu har jag gått igenom detta några gånger så nu tror jag ni kan det. Perfekt. Till och Men med det är, ibland är det lätt att bara man klantar helt enkelt. Så var lite noggrann med det så blir det mycket, mycket lättare. Så. Vad är det? Jag värmer händerna. Ja, det är friskt idag. Och man ska hålla på pilljobb. Men bara händer. Ja. Det som var innefryst. Och just nu var det så länge sedan det var riktigt kallt. Ja, kroppen har inte hunnit ställa så sig. Men det är lika bra att bara gå igenom det. Ja. Jag tänkte dreva då. Det är det en gör runt fönster. Ja. Och runt en dörr till exempel. Och det finns ju, jag gillar ju, det finns ju lindrev och det här ulldrev. Jag älskar det. Så. Och tricket med det är ju att man gör inte så för himla hårt. Nej. Och när jag ska trycka in det här emellan då har man ju en glipa runt. Vi säger att det är därför du gör om det står att ett fönster är 1 gånger 2 meter. Då är det ju 98,5 centimeter. Så det ska ju finnas en liten ram. Det är meningen att det ska vara en luftram där men att man ska... Men jag brukar göra så här då. Jag brukar
Man kan ju använda en tumstock. Ja. Så, och driva med den. Ofta brukar jag använda trätumstockar och då knäcker jag ju alltid dem. Ja. Så att ha en vinkelhocke. Ja. Ja, men det är ju egentligen bara att alltså så. Och du trycker in, jag brukar trycka in den i mitten här så, hänger du med? Så. Jag trycker inte in den så. Nej, precis. Utan jag gör så. Ja. Och så kanske jag behöver göra det här 2 gånger. Jag kan göra det på utsidan och på insidan. Nu kommer du inte dra någonting där. Och så drar man av den där. Så. Drar du alltid av den där? För du gör inte någon sån. Nej, men ibland kan jag gå runt så. Det är liksom inte så noga. Nu kommer jag ju behöva göra detta en gång till då. Så det är inte svårare än så. Nej. Och sitter för himla hårt. Du ska inte pressa in. Nej. Det är så. Men det här är ju... Ja, så gör man det runt fönstret och runt dörrar. Bra. För gör man inte det, Då då blir drar det det ju kallt. svinkallt där. Onödigt. Yes. Hej. Hej. Okej, vad händer idag på Ja, bygget? nu ska jag bara visa hur man lägger första plankan när du ska göra grangolv. Då brukar jag göra så här. Nu är ju den här, det är ju massiv gran jag har här. Ja. Då brukar jag mäta, nu kanske jag får lysa här med den här. Då ser jag hur bred är den där. Ja, men den är 11,3. Då brukar jag mäta kanske, jag kanske mäter 12 centimeter. Ut från väggen? Ja, så att det finns ett glapp på några millimeter. Ja. Så tar jag ett sådant streck där. Och så ett sådant streck här borta. Ja. Här, bam. 12 ut. Och så slår jag i en spik där. Och sen så smätter jag med snörslåt. Då får jag ju ett helt rakt streck. För det kan ju vara så att väggen kan ju vara lite skev. Även din vägg? Nej, inte min vägg, men det kan vara så. Så ofta gör man så. Det spelar egentligen ingen roll om det blir lite glipa mot väggen. För ett golv kommer ju att röra sig. Plus att sen på väggen så ska det ska ju vindduk eller liksom ångbroms. Och sen så ska det ju en gles som slår utanför ångbromsen. Och det är på glesen. Då spikar du plankor liksom. Så här med en där och en där och en där. Och den är ju i den tjockleken. Ja, och sen sätter du panel på det. Ja, så du så kommer ju ändå panelen ut. kommer ju komma en bit ut där. Ja, precis. Så i alla fall, du mäter så du får ett rakt streck och så slår du med snörslåt. Och sen så tar du bara en planka. Så nu såg jag att det är första grangolvet. Eller första. Och så får du ju mäta. Så får du titta här. Så får du se här. Där är ju strecket. Precis. Ja, där. Bang. Så brukar jag skruva i den där. Jag brukar inte lägga kilar. Det är ju ofta så att det ska läggas skilar och skit. Men det skiter jag. Jag brukar dra en skruv där. Och sen så drar jag en sån här skruv här. Man kan spika, men jag brukar skruva. Jag tycker det är skitbra. Det finns massa olika. Jag brukar ha en sån skruv. Drar man ju den så. Där. Bam. Men nu ska jag inte göra detta. Nej. Och sen så får man gå hit och så sitter man där. Så får du ju slå den så den kommer till strecket. Så att det inte blir för, Så är man riktigt noga med första plankan helt enkelt. Så blir det massa lättare. Ja. För man kan ju inte tänka på att det är en planka rakt. Det går inte bara att skruva fast den. Utan man måste ju börja rakt. Och så får man gå efter det. Och så är det ju när det gäller allt. Första plankan, svinviktig. Och så ett snörslå. Det är magic. Vi så nästa gång vi filmar så är golvet lagt. Grymmers. Hej. Nu är det massa golv lagt här. Jajamensan. Episkt. Och vad är det? Gran? Gran, ja. Gran är ju lite hårdare än fura. Så jag brukar köra med gran. Det blir väldigt fina golv och de håller väldigt länge. Och så är de ju 28 mm tjocka. Så det är ju bara vanligt klassiskt grangolv. Och så smontad. Sista plankan då. Då för att få in den här. Ja, det blir ju ett ganska litet glapp där du ska få in sista nu. Eller det behöver det inte vara, men just nu är det ju men då kan du, om du tittar här, då kan man såga sista plankan så. Jag måste bara se att jag ser det. Yes. Att den är C-såg. För då när du drar in den så. Då lägger du det snea mot väggen såklart. Ja, precis. Och sen så bankar du till den där så blir det perfekt. Nu kanske jag bara vill ju visa så man kan ju också släppa den några millimeter. Precis, det behöver inte vara så jävla tajt. Och sen så då för att få till den så kan du dra med kofoten där. Just det. Så jag tror att det här är inga konstigheter. Lägga golv. Nej, och sen så får man ju fundera på vad man vill göra på golvet sen.
Vi kommer ju att vitvaxa det. Linoljevax då? Jag tror vi kör linoljevax. Sen är det är klart att det är lite, man får ju gärna ta sig skorna då när man går in, typ. Om man har linoljevax. Ja. Men man kan ju även, man kan ju såpa det. Ja, alltså, vi har inte tyckt att det var bra. Sen tycker ju jag att måla med linoljefärg är ju episkt på golv. Om du gör det noga, tunna lager och du låter det bränna ordentligt innan du använder det. Men det är så mycket jobb och här går det inte riktigt. Nej, för grejen är att vi kan ju göra det till sommaren, men om vi ska göra detta nu när det är kallt så får jag ju sätta in kaminen, tända på och så vaxar vi och sen så är det, och så lägger man på en täckpapp. Då ska dörren in då. Ja. Det är ju kul. Då blir det lite komplett utsidan. Vi köpte ju bara en sån varmgraders förrådsdörr. Och så sätter vi en tjock filt på insidan. Det är väldigt bra trick på vintern att göra det. Det kostar 100 000 lappar. Det går ju alltid att hitta dörrar, men ja. Så jag tänkte bara visa hur jag brukar göra när jag sätter in den. Ibland så kan ju dörrkarmen komma med färdigborrade hål. Men är de inte det, då får man ju borra med ett 14-borr. Och hur många hål brukar du göra? Jag brukar göra 4 per sida. Ja. Och sen så brukar många har ju karmskruv. Och då gör du det här hålet och så skruvar du in karmskruven från detta hållet. Men jag gör ju så att jag skruvar in en sån grej innan jag sätter in dörren. Utifrån. Precis. Jag tycker de är mycket bättre. Och så skruvar du i den då? Med en skruv igenom här. Jag kommer visa det. Så då brukar jag göra så här. Det beror på också hur rakt det är här nere. Men jag brukar lägga typ, nu vet jag ju att det finns utrymme så jag lägger 2 sådana där. Normalt, ibland kan jag bara lägga en där. Och då blir den kanske lite skev så där. Men man vet ju inte om golvet är... Varför lägger du bara en där på den andra sidan? Nej, men för ibland så är ju golvet inte helt 100. Nej. Och då du kan sätta fast dörren på denna gångjärnsidan och sen så kan du justera det. Jaha, just det. Så den här sidan kommer att... Ja, precis. Ja, men jag tror ni kommer förstå när vi gör det. Jag börjar med att lägga en där. Ja. Så ser vi hur det ser ut. Så. Jag brukar inte korsmäta och sånt när jag gör enkeldörrar. Så. Och sen så har jag dragit fast en liten planka på utsidan. Så du ställer karmen emot? Ja, så ställer jag den. Och även där uppe, ja. Precis. För dörren ska ju gå slätt med väggen. Ja. Jag kommer inte ha några plåtar och så här. Då kanske man gör på ett annat vis, eller det gör man. Utan jag sätter ju bara ett foder här så. Så drevar jag ju här emellan. Här är det lite tajt på utsidan, men på insidan kommer det bli bra. Så det jag gör nu då. Då kollar man ju bara hur råkar den. Det var ju inte så illa. Nej, men då kommer vi behöva justera här lite då. Då skruvar jag ju, då har man nästan. Så bara. Det var ju inte så mycket jag behövde den där, så. Då drar jag fast. Innan jag gör så, gör jag faktiskt så här. Trycker en stång på insidan. Klart, dörren inte är... Just det, då är karmen lite fixerad ett tag. Men de ska bort sen. Ja, precis. Så nu är ju dörren helt fixerad där och så är det likadant på denna sidan. Ja.
Det är lite kallt om fingrarna idag ändå. Ja, minus 20 kanske? Ja. Ja men nu är jag så. Jag drar fast den här nere. Så. Bara rätt in där. Så. Yes. Får vi se hur den ser ut. Ja. Nu. Innan jag drar fast den så får jag justera den här uppe då. Ser man att den är bra. Perfekt. Så då drar jag fast den med en skruv. Så. Så då är karmen inne. Nu man bara igen så att den är. Ja, men den är så bra det kan bli. Nu brukar jag sätta in dörren då. Så ser man hur den går. Det kan ju, jag la ju 2 sådana där nere sidan. Och bara en där. Men nu så den kan ju vara lite skev, men då kommer jag justera det sen när jag satt in dörren, för då kommer jag ju se det. Ibland är det lättare att ha 2. Ja, det är ju det. Vi ser. Så. Men det gick ju bra det med. Nu vill bara se hur den går. Ja, men nu känner man att det är den är trög. Ja. Och jag har ju lite svårt att se här nerifrån, så då behöver jag skaffa en stege. Ja, det ser jag ju att nu ska ju den upp lite där. Ja. Men jag ser inte så. Man ser ju det att det är lite för liten glipa där. Och då kanske det är så att då passar det att lägga in. För ofta när jag sätter in dörren så vill jag att glipan där ska vara lite större än glipan där. Ja. För efter några månader så kommer ju dörren att hänga ner sig. Ja, just det. Så man behöver bara göra det helt exakt så. Nej. Vilken sida vill du att den har lite mer mån på då? Alltså... Ja, men här vill jag ju att den ska vara tajtare. Ja, precis. Dörren kommer ju hänga ner sig sen. Så tittar man så är det exakt samma glipa där uppe när du sätter in den helt ny. Så efter några månader så kommer det vara 5 mm där och 7 mm där. Ja, just det. Det spelar ingen roll, men jag tror vi gör det så här att jag slänger under en till där så ser vi hur den går. Ja, det lät ju bättre. Ja, men det lät bra. Och egentligen så skulle jag ju vilja ha ner den lite. Så då gör jag så här. Jag tror faktiskt att jag gör så. Tar du bort den igen då? Nej, du täljer lite på den. All right. Så då får jag den till att bli helt. Och då finns det kanske någon som tänker, men det finns ju kilar att köpa. Ja, men nu är vi här uppe. Ja. Lägger under den där. Så, nu tittar vi. Ska jag filma eller? Ja, gör det. Här ska du se. Nu ska vi se. Nu ser ni glipan där. Det är ju... Ja, nu är det ganska bra. Så. Vad bra, då har vi dörren inne. Ja, men nu så ska man ju bara skruva fast den på den andra sidan då. Och då så ser jag ju här nu då att den är lite tajt där. Så då kan man bara justera det med denna. Och när du justerar den och drar åt den, det påverkar inte glipan eller? Där uppe? Jo, men det kan jag kan ju justera den lite genom att... Liksom, nu gjorde jag ju så att den var ju lite tajt där. Ja. Så nu släppte jag skruven någon millimeter. Ja, så när jag drar till den nu så kommer det bli lite större glipa där.
Oj. Ja. Och så slår den ut den nere då. Så det är ju lite så här, man får gå lite fram och tillbaka. Ja. Men det är inte svårare än detta. Och sen kanske man får justera dörren igen efter ett par månader eller? Lite till. Ja, men här ser man ju, där är den ju så. Ja. Och här nu då. Här är det ju en större glipa. Ja. Eller du gör ju bara så här. Såg du det? Nej, jag får nog se. Där är det inte så stort. Nej. Så då får jag ju satsa på att ha Här sån blir glipa. det större, ja, det ser Ja, man. så då tar jag ju bara och... Jag har ju skruvar här också. Här. Så då gör jag ju bara, skruvar ju lite... Så, kan jag kolla hur den ser ut, det kanske lite till. Ja, kanske lite till det. Ja. Så ser ni så blir det bra. Men så här kan man sätta in den då. Släng igen den nu då så får jag se. Epic. Sola. Så. Oh. Det känns... Ja. Jag förstår det. Kan du bara lägga ner plankorna i snön så här? Ja, men nu är det ju minus 20. Ja. Så då kan man bara ligga här. Det är så gött, så får jag ju bara ha koll när det blir... Nu har jag bärt upp 24 stycken, så ska jag bära upp 20 till. Då har jag ju hela insidan av taket. Lite skillnad att gå när det är... Snö, ja. Lite snö. Men det är ju härligt. Ja. Men jag kollar ljuset. Ja, det är väldigt fint idag. Mitt på dagen i Jämtland. Man ser liksom att den nästan håller på att gå ner. Så det är bara gå ner igen. Hämta ett nytt lass. 2 laster. Ja. Säg så, hej. Ja, nu är det uppglesat. Yes. Och så här funkar det ju. Man har ju... Isoleringen är ju mellan reglarna. Och sen så tar man ju en... Jag gillar att jobba med ångbroms. Så jag andas lite. En ångbroms. Så nu bara... Du stiftar på den bara. Bam, bam, bam. Och sen så... Det här kallar man ju gles då. Nu har jag ju bara sågat upp det här och plankor jag har. Men om man köper gles på Brädgården så är de ofta 28 mm tjocka och 70 breda. Alltså 7 cm. Ja, men du har tagit jag tog gamla golvplankor som ändå var dåliga. Och sen på detta sen då är ju det här kommer du ju spika panelen på här sen. Just det.
Då ligger det utanpå så har man en så det är egentligen inte svårare. Man börjar med väggen kanske och sen så gör man taket. Och så hur många har, alltså är det 60 här också emellan eller vad har egentligen behöver man kanske kan ha lite tätare egentligen. Ja. Men jag ska inte ha någon el och jag ska bara ha panel på så då funkar detta bra. Och sen gör man typ exakt likadant i taket. Men du kan gå upp på stegen och filma så ser du hur det ser ut. Och sen här uppe då så ligger isoleringen ja. Och då är det dubbla här har du lagt sådana de här samma ullisolering som vi har haft i allt annat. Ja. Så det är det om glesning helt enkelt. Ja. Det är inte svårare än så. Inte svårare än så. Och jag tror ju när du bygger en stuga som detta som kommer att stå kallt då är det ju sketbra om man har en ångbroms som kan andas istället för att ha plast. Det är ju, skulle jag säga, ju helt värdelöst. Och även att man har en naturmaterial som isolering istället för att ha den är inte så känslig. För vi säger att det blir, nu är det ju minus 20 grader här inne. Och sen om någon månad när solen värmer så blir det varmt genom fönstren. Då blir det ju kondens här inne och då kommer det bli en massa fukt i isoleringen. Och har du då isolering som inte gillar det som möts och det är helt tätt om man säger så tror jag det kan bli mer problem. Så det är ett tips. Yes. So long mina vänner. Yes. Är det D-Day idag? Yes. Idag händer det. Ja men nu ska den här focken upp. Den lilla kaminen. Ja, men är den tung eller är den klen? 85 kanske. Nej, men så det känns ju gött och så är det blåsigt. Men nu har jag ändå gått och spårat här några dagar. Så jag tänker att det här borde gå. Du är ändå lite sugen på projektet. Ja, lite så här som inför ett intervallpass. Att det bara är lite laddad. Men sen tänkte jag också säga, är det bara att det blir rört? För det är ju vissa partier där det är typ så här brant och massa snö. Så då tänkte jag att jag får ju bara putta liksom. Precis. Men har du skor till det riktigt? Nej, det har du inte riktigt. Då går det, men det funkar. Så vi säger väl på återseende. Känns det? Underbart gör det. Det är ändå, jag vet inte om man ser, det är ändå ganska brant. Man ser nog ändå att det är lite brant. Och så ska vi uppåt där. En bra bit till. Ja, det är ju bara början på backen. Ja, men det känns ganska bra. Det som är skönt med fysisk ansträngning kontra mentalt, när det är jobbigt mentalt. Men så nu stannar jag och så bara på 5 sekunder så börjar det kännas lätt. Det släpper det liksom. Och för mig har det alltid varit väldigt härligt, framförallt när det har varit lite svajigt i huvudet sådär. För då det kan ju gärna hänga kvar och sådär. Men då har detta hjälpt. Ja, man vet. Sen går det sketjobbigt så stannar man och så blir det en tillfredsställelse. Det är väldigt härligt. En lättnad direkt liksom på ett sätt som inte är så lätt att få med huvudet liksom. Ja, men precis. Och för mig så blir det också när jag går här. Jag bara känner hjärtat jobba ganska hårt. Och då bara känner jag bara tänker på de som har gått före. Jag vet inte, det är alltid så. Och framförallt kanske när jag nästan går i en uppförsbacke som är lite ansträngande. Det är inte riktigt samma grej när jag springer. Men när jag går så bara jag känner hjärtat slå. Så tänker jag att men någon dag så kommer det här att sluta slå. Det känns lite fint. Jag tänker på morsan och morfar och de som gått före och vad de har skickat med mig och vad skickar jag med mig. Sådär. Det är så jag går och tänker när jag går. Jag fortsätter. Ja, kör hårt.
snart framme. Ja, nu är det 100 meter kvar. Och titta här hur mycket älgar det har gått här. Ja, verkligen. Det här är ju lite men inte om man mer ser här. det här, men... Så de håller väl till här. Men jag måste säga att det här är ju, jag har ju faktiskt bärt upp kaminen, eller släpat upp den en gång innan. För det kommer ju också bli ett tv-program som kommer om något år. Vi säger inte vad den. Men jag måste säga att denna gången var det ju otroligt mycket lättare. Även om det är klart det var lite jobbigt i uppförsbacken. Men nu har det ändå, solen har värmt och så har det blivit lite skare. Alltså när jag gick förra gången då var det ju nysnö. Det är ju... ganska mycket nysnö och att det fortfarande föll snö när ni gick. Ja, det var mycket tyngre. Så jag är ju förvånad hur lätt det går. Det är walk in the park idag. Ja, för då var det ju som att hela tiden när jag gick här i skogen och bara välte den. För tyngdpunkten var så hög. Och snön liksom orkade inte stå emot. Så det var mycket tyngre. Så det var väldigt skönt. Det var en skön kvällstur helt enkelt. Ja, underbart. Så då... Sista biten nu då? Yes. Ska den in nu? Skorsten. Nu ska den in. Så nu tar vi bara bort isolering. Borrar ett hål rätt upp. Ja. Och då vet jag ju vad hålet där uppe ska vara. För det är ju plåttak på. Så nu tänker jag att jag går upp och gör det. Ja. Okej, nu ska du göra ett hål då. Ja, så ska jag se här. Jag tänker att jag gör det hålet typ 25. Kan göra ändå mer. 50. Så. Ser runt ut. Ja, men det är alltid så när jag jobbar. Ja. Vart det ett litet hål? Det kan man säga. Det var ett fruktansvärt bra hål. Där nere står kvinnan. Och så här ser man luftningen mellan taket. Perfekt. Inget fuskat här inte. Nej, det är det faktiskt inte. Fäster man ner den med något sen eller gör man med det här? Fast den. Ja. Jag har ju bara chansat. Jag vet inte om den här passar. Den är lite smal på sidorna kanske. Nej, men den är ju smal. Ja, det är den faktiskt. Sticker ut framför. Ja, den är faktiskt smal. Så jag försöker bära dit den. Ja. Den är faktiskt ganska tung.
Jag gjorde ju ett till misstag. Vad? Tro det eller ej. Men jag bjuder gärna på mina misstag. Berätta. Nej, men jag hade ju dragit på plåttaket där. I höstas typ. Ja. Och så hade jag inte dragit det så himla hårt med inte så många skruvar. Och sen var vi borta och just då så kom årtiondes storm. Det blåste 35 sekunder därifrån. Så därför är det så här. Därför är det inte så mycket färdigt plåttak. Det var knuggligt och bluckligt. Nej, jag får ju ordning på det. Jag får skaffa lite mer. Gör om, gör rätt som vi säger. Så även som du säger, solen har sina fläckar. Precis. Jag vill inte riktigt kanske... Ja, men det står till där. Ja, men sånt är det. Sista delen här nu då. Ja. Då kan man undra varför den är grå. Snyggt. Det passar väl plåttaket bättre. Precis. Så. Bra jobbat! Då kan vi snart elda här. Det kommer ju bli helt underbart. Titta här ute. Då blir det ju så här. Det är att... Så helt. Kokplatta. Kokplatta. Kan vi göra lite kaffe och lite gröt? Ja. Morgongröt. Havregrynsgröt. Riktiga grejer, lingonsylt. Ja. Men kom med så ska jag visa en grej till er. Det är lite häftigt ändå. Att när min kompis visar denna plats här. Det här är ju jättenära där vi bor. Men jag hade ju här har jag aldrig varit. Nej. Men för 20 år sedan så sprang jag ju alldeles här nere. Ja. Nu är det ju vår, men då var det höst. Och så bara hörde jag en älgtjur som lockade på en ko. Och så bara ställde jag mig helt stilla. Så bara... Och så bara kom de närmare och närmare. Och till slut så stod ju jag, en tjur och en koarna. De bara kollade på varandra. Hur kommer han in i ekvationen? Det är för skravlig den skit. Han var ju inte intresserad av. Nej. Och sen så när jag sprang iväg så började de reagera. Så det är så häftigt att jag... Det var där. Det var här. Det är här nästan. Liksom. Det är bara... Det är 200 meter härifrån. Så det känns väldigt bra. Ja, fin kväll. Så kan vi se den nu då. Vi ser om vi ser den här, tror jag. Det ligger ju det här. Det är jättefint med den där. Passar väldigt bra. Ja. Underbart. Adios. Okej, nu ska det in lite fönster, vad säger man? Foder? Nej? Nej, smygen. Smygen? Det som är runt fönstren ut där. Och då det kan man göra på massa olika sätt. Nu gör jag ju det på det enklaste sättet som jag tycker. Eftersom jag har råspomp bara så bygger jag det. Och sen får man ju mäta från kanten där till kanten där. Där är det 11. Och så får du ju såga till samma tjocklek här som är 11. Ja. Så gör du en ram. Så gör jag en ram som jag slår ihop här. Kan man kan limma lite där så. När man slår ihop det, skruvar ihop det. Ja. Och sen så brukar jag göra så att då sätter jag ju 2 skruvar där. I den höjden jag ska ha det. Den är väldigt tunn. Så Just det. Så tänker du att den står på dem. Precis. Lite så som jag gjorde med fönstren. Och sen så är det bara in med den där. Ja. Nu kanske de inte är riktigt i... Ja. Men så sen är det bara till att skjuta den åt det hållet. Och så får man ju, justera lite. Sådär. Ja. Då kan man göra så att man kan köra in en kil där och en där och en där. Och så skruvar du genom den kilen sen på insidan här. Och så drevar man runt. Drevar. Så det är bara så gör du runt alla fönster och runt dörren. Och sen det är ganska enkelt sätt. Ja, det är jätteenkelt. Och klart, så här hade jag inte gjort i vårt bostadshus. Men här uppe, det är fullt tillräckligt och det blir jättefint. Och allting är gjort med råspont. Vi ville ju att det skulle vara så. Ja, lite grovt. Lite grovt. Jag menar, nu när vi kom in här, nu är det ju fortfarande snö ute, solen kommer och så bara luktar det en blandning mellan trä och ull. Det är verkligen väldigt hemtrevligt att öppna dörren när det är så. Ja, det är så underbart. Och det här ljuset här. Ja, helt otroligt. Så det var verkligen... Ja, men det blev så bra som vi tänkte bra. Nu är det ju inte riktigt klart, men vi har ju... Men det är småpill kvar. Och det är väldigt fin känsla här nu. Ja. Så är det. Så långt.
Yes. Nu har jag dragit av panelen här. Så det blir... Fint. Ja, det blir mycket finare. Det blir så färdigt när man rensågar det. Sen har jag ju sten som är lite olika, så det blir ju, här blir det ju lite som det blir där. Men det blir... Ofta, en får ju mäta ut var strecket ska vara. Så, det får man ju, nu har jag ju tagit den några centimeter nedanför golvbrädan här inne. Så. Och så drar jag ett streck där. Och så drar jag ju ett streck här. Och sen så använder jag ju, jag drar ofta en spik här. Och så använder jag ju snörslåt. Favoritredskapet. Sen så brukar man ofta ställa in cirkelsågen i 30 grader eller något. Så att den här kanten här, den blir lite så här. Så det blir som en liten spets här. För när det slår vatten mot det så är det lättare att det rinner av. Men sen så finns det de som säger att det spelar inte så himla stor roll heller. Så man kan vilket gör du då? Jag har gjort lite allt möjligt. Bara denna blir rakt det strecket. Det är ju det som är. Här ska vi bygga en ljugarbänk här över också. Så det kommer inte komma så mycket vatten där. En ljugarbänk och så ska vi sätta lite holkar där. Det blir ett kul projekt. Så det var väl inga konstigheter? Nej. En ljugarbänk. Ja. Vad fint det blir. Vad sa du? Det blir fint. Det blir fint när den går över hela. Ja, så det här är ju inga som helst konstigheter. Men det är ju gött att ha en bänk på utsidan. Och vi har gjort den lite högre. För det kommer ju ganska mycket snö här. Och vi tänker ju att det ändå kommer vara en del på vintern. Och att det är skönt att dingla med benen när det är sommar. Ja. Så jag menar, först så börjar jag ju med den plankan i väggen. Och så lägger jag den efter vattenpasset. Så då gör du den och den är ju lika lång. Ja. Och sen så såg man ju till dem på utsidan. Och då gjorde jag ju så, eftersom trallen, den är ju, alltså jag har 4 stycken och då blir det 48 centimeter. Och då gjorde jag den här 46, så den blir liksom någon centimeter kortare helt enkelt. Och sen så får man ju ha de här snedsträvarna så att det blir stabilt in i väggen. De där. Precis, 4 stycken har du gjort här. Ja. Och sen är det bara på med trallen. Så det här blir ju hur grymt som helst. Underbart. Så, ja. Och det är lite gött att det blåser nu, för det har ju varit ganska varit så mycket myggor. Det är så skönt när de blåser bort. Men när du lägger upp, kan du inte lägga upp så vi ser hur det kommer se ut? Då kan man ju tänka också så här att den lägger med glada munnen uppåt. Just det. Ja, så. Det är ju sen gammalt så att säga. Det är sen gammalt. Ja, nu är den lite skev så jag får ju trycka till den. Men det kommer bli jättebra. Var bänken klar? Ja. Är det finlir? Ja, bara den är lite slökniv här, men helst vill jag ju bara få bort detta krav. Oj, vilken finish. Finish, ja. Jag jobbar med finish. Nej, men det blir ju gött. Ja, det blir underbar bänk. Och det var... Det blir det med ta med kaffe nästa gång. Nu kan man ljuga alla världens lögner. Men extra kanske också det blir även utsikt till insikt så att säga. Det kan man verkligen säga. Ja, vilken plats det är. Här rosar det. Det är lite skönt. Det är rågött. Ja, men det här är ju the tips. Bara nu häller vi på murikan och sen bara på med lite granris. Så är det inte en enda mygga här. Nej, de är här men de vågar sig inte fram. Vi bara tog och järnvitriola. Det har ju vi gjort på alla husen. Det blir ju egentligen bara en liten gråning. Och då, vi gör ju det för att då dämpar det sig lite. Så. Alltså kulören dämpar sig lite. Det blir gråna lite grann. Vatten. Och sen är det ju... man har lite silverbett så man ser vad man har målat. Och sen har man ju lite såpa. Lite diskmedel brukar jag ha. Bara någon droppe så man tar bort ytspänningen. Själva medlet. Ja. Som ett pulver. Och det är ju... Och idag kan man köpa sådana pulver blandat med silverbett. Ja, det kanske är så. Du bara kör i det och så en droppa diskmedel av valfri sort.
För då försvinner ytspänningen så är det mycket lättare att stryka på. Ja, så det är ju bara att slabba på bäst katten man vill. Liksom. Det ska bara bli blött liksom. Ja, så här fort målar man. Sen är det färdigt. Det är faktiskt rätt så käckt. Och det är ju bara annat för att ta ner det lite. Det kommer inte synas på håll då om man säger oj, hej hopp. Balansen. Är det papphammar på stegen? Ja, kan man säga. Nej, men så nu har ni ju järnvitriol. Järnvitriol och lite... liten eld med lite Eldrök. granris på. Så har man inte en mygga. För det är lite jobbigt. Det gör verkligen stor skillnad. Om man vill inte elda liksom på marken så kan man göra så att man eldar på murikan om man har en sån. Det är väldigt käckt. Ja, precis. Det är den väldigt ren också. Ja, men nu är Reneldad. Ja, nu är det inte en mygga här. Nej. Så nu målar vi ju det här för typ 5 minuter sedan. Och så ser den ju att det redan kommer bli gråare. Det blir ju den... Sen har ju du använt, det här är ju ett gammalt foder som gärna är järnvitriolet. Men man och sen ser är ju liksom... kanske ett tips då också. Om man ska köra järnvitriol så tycker jag att det kan vara bra att låta virket... Man spikar upp det och så låter man det bränna lite. Annars blir det lite så här grönaktigt. Man skulle nog gärna låta det stå bränna en hel sommar. Så att det liksom får den här gråa tonen som sagt. Så blir det skit. Grimmers. Hej då. Jag tänkte visa vilka verktyg jag har haft för att bygga stugan. Hammare som jag långtidslånat från en som heter Lars Gunnar på Fotö. Han har inte fått tillbaka. Han kommer inte få tillbaka den heller. Men han vet inte om att det är jag som har den så att säga. Jo, det vet han nog. Nu kanske. Ett snörslå. En handsåg. Där är ju också... Här har du ju en 90-gradare vinkel där. Ja, så den kan du ha som vinkelhake. Och sen så är det ju bara ett långpass. Ett rejält långpass. Ja, det här och är ett bra långpass. Ja. Och det här kan jag ju förlänga och göra kortare så jag kan använda det som en mätsticka. Och sen så självklart då en tumstock. Och en penna. Så det här, du behöver ingenting mer än detta. Och det är ju, ja det här långpasset kostar grann pengar. Så. Du behöver inte ha så där dyrt men det tycker jag ändå kan vara värt. Det är ju inte mycket pengar. Men sen efter den gång i vintras då köpte jag faktiskt en batteridriven cirkelsåg. Och helt ärligt. Den har du ju verkligen gillat. Det är ju faktiskt supergrym. Och en skruvdragare, det har jag ju haft på andra byggena, är klart sådär. Men det är ju, är det några batterigrejer man ska ha så kommer du sjukt långt på en sån här. Cirkelsågen och skruvdragaren. Ja visst, så, och så samma batteri då. Och det är bättre att köpa någon som är lite bättre. Och sen så har du en sån här vinkelhake. För då när du ska såga 90 grader med denna så lägger du den bara efter så. Och kör. Just det, precis. Då får du det direkt. Så det är väl... Så till... det. På den sidan är det de elektriska som du tycker egentligen man skulle kunna skaffa om man vill. Och det andra är det du skulle faktiskt kunna klara dig på helt om du vill. Det analoga. Jag menar, 80% av all tiden så använder jag ju bara det. Så. Men jag ångrar ju inte att jag har köpt en batteridriven cirkelsåg. Nej. Så det tycker jag. Det kan också vara en bra investering. Men jag menar nu så finns det så fruktansvärt mycket grejer. Och det blir ju jättefint när du gör det med en sån här stuga så behöver du inte ha mer än det. Det kan vara lite skönt att veta att man klarar sig på det liksom. Ja, visst. Så. Ofta så kanske man tänker att men det tar så lång tid. Ja, men det kanske är gött också när vissa grejer får ta lite tid. Alltså så. Jag tror inte det är... Detta konceptet och denna stugan, det hängde ju lite... Det är ju inne i den tanken på något vis. Jag menar, gått upp. Jag menar, hur många mil har jag gått? 50 mil tror jag. Ja, och säkert. 2,5 ton. Och jag bara, jobbigt? Nej. Men hjärtat har ju slått. Men alla grymma tankar som bara fart genom huvudet varje gång jag har gått upp. Och så får jag komma hit ibland och är ofta lite svettig och sätter mig här. Och så tittar ut över dalen och så är det bara härligt. Så det är mina vänner. Det var slutordet. Hej. Så grymt. Ja, så grymt. Det är så vackert. Då är den klar, stugan. Helt klar. Den var klar ett tag men den har fått bara götta in sig mentalt. Vi har låtit den stå lite. Vi har inte haft någon brådska. Det är väldigt skönt. Nu så fram på vårkanten så åker man upp hit och liksom hänger lite. Sitter vid lite takdropp och dricker kaffe och tänder en brasa. Så där är det en långbänk här. Efter den är det väggen där. Och så holken där. Hoppas att det blir lite fåglar. Det hoppas vi. Sen gjorde jag faktiskt en långbänk på andra sidan också.
Ser man den? Kortare långbänk, ja man ser den. För där kommer ju kvällssolen så gött där. Och då blir det så himla fina skuggor från granarna mot den väggen där. Så är det ju så fint med ett ställe som, det ska ju mest kunna stå här. Det ska ju kunna stå här i evighetstid egentligen. Och inte ha så här att nu måste vi dra ut liksom någon typ av utemöbler eller något som man ska gömma någonstans. Nej, utan nej. du har en bänk på var sida huset och det sitter där. Och där får du liksom ta ditt kaffe. Det är ju perfekt. Ja. Men ni kan komma med in. Om vi skulle sammanfatta vad vi gör, det är ju bara hela tanken med projektet. Det var ju till oss, men också vi vill ju visa att det bytte vår så gör man komplicerat egentligen. Och jag hoppas verkligen att ni som tittar känner att men så krångligt är det ju inte. Och bygga något liksom. Nej, utan man börjar det är som du säger, om att vara 4 lite... väggar och ett tak. Ja, det är så. Och egentligen spelar det ingen roll om det blir lite skevt heller. Alltså egentligen. Kanske grunden är bra att man lägger men det är klart, det är mycket lättare om allting är rakt. Ja. Men jag menar, alltså på något sätt så är det ju... Här är det ju bara så himla clean. Bara plankor. Och så lite ullisolering. Och sen bara råspont. Ja. Det är det enda jag använt. Och några reglar. Och en skön kamin. Ja, kolla här nu. Det är det man behöver. Råspont, reglar, några verktyg. Du behöver skruv och spik, isolering. Kolla här. Ja, så himla mysigt. Det är ju det som är så gött på vintern. Att det finns så mycket vatten. Det är bara att fylla med snö. Ja. Och så tipset är ju då att den lägger lite bara några korn salt i snö. Så smakar det så mycket godare. Alltså det här är ju... Det här är magiskt. Få upp ett litet bord kanske. Någon liten hylla. Ja. Alltså så. Det är och typ den möbleringen. Några renfällar och vila lite. Jag tänker väl att det är det som är syftet med den. Sen så skrev ju jag i början att om mina barn kommer att gå hit men bara random för att de vill, då känner jag att jag har lyckats. Och vi får ju se, det vet ju inte vi. Nej. Men det är ju min bild i huvudet. Jag bygger den ju till oss, men framförallt till dem. Tänk om de hade skidat hit men på vintern eller gått sensommarkvällen med någon kompis och kommit hit och tänt. Och, shit vad grymt. Drömmigt. Just det finns lite fina så. Det här fönstret är ju från den första färgvalen. Alltså just den det, som precis. Är 130 år gammal. Så det här är gammalt detta fönstret. Ser man inte ut idag. Det är gammalt och det här fönstret är ju från vårat första stugbygge kan man säga. Ja, är det några frågor här nu vi besvara? För annars blir ju det här sista filmen. Det här är nog tack och hej från stugan, gömstället, platsen. Så är det. Bara lycka till nu, kör hårt. Hej. So love.